Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi öppna Goodiebox adventskalender. Och Goodiebox är ju ett företag som har prenumerationstjänst, alltså man får hem produkter varje månad i en liten låda. Och jag har själv använt Goodiebox tidigare, men jag har ingen sån prenumeration idag, har inte haft på ganska länge, så jag vet inte riktigt hur den tjänsten är idag. Men de har i alla fall en adventskalender. Och eftersom vi i år så kommer sakna företag som till exempel Glossybox, så var det väldigt många som ville att jag skulle öppna den här i en video. Jag har fått den här ifrån Goodiebox, och jag vill bara säga det att I'm a little bit excited. Jag måste erkänna och säga att jag är inte skittaggad. De här har inte varit dåliga tidigare år, men de har heller inte varit, ni vet, så bästa på marknaden liksom. Åh, det kliar under min tutte. Och men hur som helst så är jag taggad. Det är en väldigt fin kalender. Ser ni här i, så är det blått och så är det i den här då. Och det är bra att den här är som den är, för den här kan man ju verkligen återanvända till någonting. Så jag gillar verkligen upplägget. Och jag är glad att jag har fått den här från Goodiebox. Och vi ska helt enkelt öppna den tillsammans. Om du inte vet vem jag är, tjing tjing, jag heter Margareta. Och så här år så öppnar jag massor av adventskalendrar. Och resten av året så gör jag sminkcontent, jag vloggar också lite. Ni hittar mig också på TikTok och Instagram, där det är mycket fjantig luringar, men det är också mycket smink och skönhet. Så om ni vill se mer av det, så glöm inte bort att följa mig på de andra plattformarna. Men nu hörni, så ska vi faktiskt dyka in i Goodiebox adventskalender 2024. Och det är då som sagt de här små lådorna. Här är tvåan och trean bland annat, de ska vi ju ha snart. Här har vi ettan. Jag tänker att vi ställer ut dem lite så här och ser om vi kan göra det lite enklare för oss. Så kanske, ska vi ställa dem så? Jag är taggad. Låt oss öppna ytterligare en adventskalender. Adventskalender den här säsongen. Jag bara, låt oss öppna en adventskalendervideo. Man bara, make it make sense. Okej, nu kommer jag säkert behöva min lilla handy dandy. Chikoluku, vi kör. I lucka nummer ett hos Goodiebox så har vi inget mindre än Avant. Det här är ju en klassiker om ni har öppnat en Look Fantastic, en Glossybox, en Goodiebox, du vet, adventskalender genom åren. Så är Avant ett ganska dyrt märke som man sällan ser i något annat kontext än adventskalendrar. Det här är i alla fall deras Intensive Restoring och Detoxifying Centella Sicca Moisturizer. Så det är snabbt 10 gånger i rad hörni. Tre räcker för att du ska snubbla och stuka tungan. En fullstorlek dagkräm i alla fall. Det har vi väl ändå svårt att tycka illa om. Tycker jag inte. Okej, tvåan hade vi någonstans. Den hittade vi förut. Lucka nummer två i Goodiebox adventskalender. Vi har ett nail polish från Nailberry. Som är, om inte jag missminner mig, ett brittiskt märke. Jag kan ha fel. Men det är i alla fall en jättefin färg, fullstorlek nagellack, alltså verkligen en höstfärg med det här lite typ mörklila, lite röd plommon vibes. Supergulligt, jag gillar generellt att få nagellack i kalendern, jag tycker att det är en nice mix i skönhetsspektret att så många missar. Så ett svajn, bara det inte blir för mycket nagelprylar, för att jag personligen har ju byggda naglar och går på salong och fixar dem. Men, vem älskar inte ett grymt nagellack, jag har inte alltid heller byggda naglar, så att be nice. Lucka nummer tre. Så har vi ifrån, jag har aldrig sett det här märket innan, ibland hörni så snurrar man på orden. Det här är Evoloderm, deras micellär vitamin C, micellär vatten för dull skin och lacking radiance. Made in France, de vet ju i regel vad de gör tycker jag. Det står att den är alkoholfri och det är ju många som tycker om det. Luktar väldigt mycket, väldigt gott. Mer parfym än någonting annat. Har jag rätt läppstift på tänderna? Jag fixade till läppstiftet och nu känns det som att jag har en liten beläggning på tänderna. Men, om det är där så ni har inte sett någonting. Lucka nummer tre, vi har i alla fall, jag vet inte om det här är fullstorlek, jag gissar att det här är en travel size, men vi har tre stycken decently sized products. 6, 23, 12, 9. Här. Jag gillar när de har sorterat dem så att det är liksom ett lager i taget. Men det är ju mysigt också att få leta efter den såklart. Det är ju bara i mitt perspektiv, du vet, när man sliter upp allting i ett. Det gör väl inte ni, ni skulle väl aldrig slita upp en hel kalender eller? Så är det lite jobbigt. I lucka nummer fyra så har vi Facial Rounds. Det här är alltså reusable pads. Det är alltså såna här, ni vet, typ bomullspads fast det är då. Och det är från Last Object som gör jättemycket, jättebra
återanvändningsbara produkter, så att man slipper använda, du vet, så engångsbomullspinnar och hit och dit. Och det är helt enkelt såna här, du vet, som man ska ta ut den och visa, som man blöter i vatten då eller har produkt på. Funkar säkerligen perfekt. Jag gillar jättemycket från Last Object och använder många av deras produkter varje vecka. Så vill man få ner sin konsumtion och, du vet, inte använda så mycket engångsprodukter, så hade jag kikat in Last Object. Okej, vad var det här då? 4. Börjar ändå ganska strongt, eller? 4 roliga produkter liksom. 5 har vi här under 4. Vad har vi här då? Någonting, en eyeshadow quad. Det gillar jag. Älskar att få ögonskuggor. Det här är från ett märke som heter Sofia och Mabel. Sofia plus Mabel. Och det står The Cleopatra Palette. Här ska vi se hur den ser ut då. En liten ögonskuggspalett. Oj, that's cute. Det är en liten bronsig moment. En matt, 3 stycken skimriga. We are not angry about that, kan vi säga. Spännande. Vad har vi nu då? Vad var det då? Känner ni ändå, alltså jag vet inte, en del kalendrar tar ju bara ens fokus och blir så här: oh my goodness. Och det är alltid svårare att vara mer hypad över saker som man inte känner till. Det betyder ju inte att de sakerna är dåliga, jag har liksom bara inte så mycket att säga till om dem. För att jag har inte testat så många av märkena från en sån här. Goodiebox är också från början, jag tror det är danskt. Så väldigt mycket av produkterna tror jag kanske är lite större i Danmark, I don't know. Men vi går i alla fall in i lucka nummer 6, som jag tror är en penna av något slag. En pensel är det. Okej, vi ska se vad det är för typ av pensel. Älskar att få penslar i kalendrar. Speciellt om det är en bra form. Oh, det här är en klassisk från Brush Studio. En klassisk blending brush. Oh, den var inte så, den var billig tror jag, för den är inte så fint klippt direkt. Jag vet inte om ni ser, men det sticker ut hårstrån lite här och var. Men, en pensel har vi väl aldrig tackat nej till. Det tycker jag är en rolig grej i kalender. So that makes me happy. What do we want? Lucka nummer 7. Lucka nummer 7. Det här tror jag är en penna eller mascara eller något. Nej, jag hade helt åt helvete fel. Jag var inte ens i närheten. Jag var liksom inte ens kategorirätt liksom. Det här är en Midnight Rain Vitamin C ögonkräm i full storlek. Och det här från ett märke som heter Flaneri. Och jag har verkligen aldrig hört talas om. Jag har aldrig sett det här märket. Det är mycket nya märken och det kan ju vara väldigt, väldigt roligt vill jag säga. Men helt enkelt en Vitamin C ögonkräm. Exciting, exciting. Oj, oj, oj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 är ju här. Han var lite för nära, varför är det alltid så? I lucka nummer 8 så är den fullstorlek igen. Och den här såg jättefin ut förpackningen tycker jag. Det är från ett märke som heter Routinely, deras The Balm Cleanser. Passar för känslig hud, SLS-free, allergen-free, 100% recycled och recyclable plastic. Har ingredienser som vitamin E, squalene, meadow foam oil, det vet inte ens vad det är. Pomegranate oil och milk thistle oil. Made in Switzerland, men verkar vara ett holländskt märke. Jättefin förpackning, verkligen. Och det är den här typen av den här nya plasten, nu vet, ny generation av plast. Som har betydligt mindre råplast i sig liksom. Spännande, älskar en bra cleansing balm, alltså det är ju en rolig produkt att få. Det måste man ju erkänna. Lucka nummer 9. Vi ska se vad som finns i lilla nian. Då får vi första riktiga utfyllnadsprodukten här då i lucka nummer 9. Och det här är från ett märke som heter Posy. Såna här typer av produkter har ju ganska många företag. Det här är alltså svettband, klassiska svettband som alla hade på 80-talet liksom. Och när man då tvättar ansiktet så rinner inte vattnet längre än hit. Och det är en jävligt genialisk produkt ska jag säga. Använd det själv hela tiden, du vet, det finns ingenting värre än att du vet att allt bara rinner ner på hela armarna och på kläderna och vad det nu är. Absolut älskar den typen av produkt. Och ska vi ha en utfyllnad, då är det bra att det är en bra utfyllnad produkt. Och den här, jättefin. Annars då? Fråga på det? Varför känns det som att jag hade gjort min läppstift fint förut. Och så har jag filmat några videor. De kommer i den ordningen de kommer. Jag har ingen aning om vilken som kommer först eller sist eller hur som helst. Och sen fyller jag på läppstiftet och nu känns det som att den är lite wackaloo. Och nu är det väl det då? Inte för att ni bryr er. Ni bara öppna kalendern. Ja, jag gör det. I lucka nummer 10 så har vi en baby från Peter Thomas Roth. Och det här är deras rosmask.
som är en återfuktande lugnande historia. Den heter Rose Stem Cell Anti-Aging Gel Mask. Jag gillar den här ifrån Peter Thomas Roth. Jag har köpt den många gånger. Jag sparar den ofta från adventskalendrar och sånt, för att jag tycker att den är riktigt, riktigt nice. Kul att få ett lite så luxurious brand. Vi fortsätter på lucka nummer 11, hörni. Här har vi från Pure and Care, som jag tror att många av er har sett på, bland annat Normal har vi det i Sverige. Och vi har fått deras fullstorlek Lash Serum. Så det här är alltså ett franskt serum. Och det är jättemånga som har sett de här är bra. Jag har sett det mycket på TikTok och så, men jag har inte testat själv. Däremot så har jag testat ganska mycket från Pure and Care. Alltså verkligen, och många av deras produkter är jättebra. Deras eye patches tycker jag är, de är svinbilliga. Och är ärligt talat en av de bästa på marknaden. Det är viktigt att det är den med guldförpackning. Så det är en fullstorlek frans serum helt enkelt på 5 mil. Det är riktigt stabilt. Jag vill säga att en standard X-lash är så 2 mil. Så 5 ml är ju rövbra så att säga. Vart fortsätter vi någonstans? Ja, ah, fan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se här. What is it? Oj, vilket svårt. Hur ska jag uttala det här? Hygiens. Jag vet inte. Jag ber om ursäkt för uttal. Men det här verkar vara ett organic märke. För den har Cosmos Organic grej på. Det betyder alltså att den är ekologisk. Jag tror att det är närmaste översättningen. Men det är i alla fall deras Purifying Face Potion med salicylic acid, alltså salicylsyra, och hyaluronic acid. Ett litet serum, gud, min ser så konstigt fylld ut, kolla. Det ser ut som att någon har varit och pillat den här liksom. Det tror jag inte. Men det är, hur många milliliter är det? 15 milliliter. Så en halv storlek skulle jag säga på serum. Ja. 13 har vi här nere, den var jag pillat på förut när jag satte tillbaka en tidigare kartong. En tint tror jag vi har här ifrån Gosh. Det är ju ett Gosh Copenhagen är ju som ni hör ett dansk märke som jag tycker jättemycket om. De har sjukt mycket bra, och det här är deras lipstain i 002. Har inte testat just den här produkten, men i stort sett allting som jag testat ifrån Gosh har jag tyckt om. Jag har tänkt många gånger att jag ska göra ett full face med Gosh, för det är ett märke som jag tycker borde få väldigt mycket mer uppmärksamhet. Det är hög kvalitet, de är duktiga på att följa trender, snygga förpackningar, bra priser. Säljs såklart i Sverige, men är ju extremt stort i Danmark. Så, en lipstain. I like that, det är ju så himla trendigt nu också ju. Med lipstains. 14 har vi bredvid 13. Där har vi boob tape. Oh my goodness, what if we don't have any boobs? Jag har boobs, men de är då inte så stora, så de behöver knappast tejpas, vill jag säga. Det här är i alla fall från märket som heter, nu ska vi se om jag kan bara få in den här jäveln. Det här är från ett märke som heter Boob Shape, och det är boob tape. Du kan alltså tejpa, man kan tejpa mycket mer än tuttar. Men om man vill till exempel inte ha någon BH på sig och vill tejpa upp the boobs. Jag har testat boob tape. Jag använder inte äventyrliga kläder nog att jag behöver använda boob tape regelbundet. Men det är alltid en sån här grej som är, du vet aldrig när du behöver det. Helt plötsligt så behöver du det, och så jävla nice att ha hemma. Jättemånga som älskar och använder religiöst. Jag bara, I don't know. Lucka nummer 15, ändå kul grejer att få kalender tycker jag, eller? Jag tycker nog det. Lucka nummer 15, där har vi något bebis. Där har vi ifrån skön. Jag undrar vilket land. Denmark, this is also Danish. Det är en, i alla fall en vitamin A face oil, alltså en retinol ansiktsolja. Och gumma gillar ju retinol i oljeformat. Jag undrar vad oljan är. Active face oil with vitamin A, och det är då, för er som undrar, så är det retinyl palmitate som är själva vitamin A då. Och det är known for its skin renewing properties. Bla bla bla. Bla bla bla. Men jag vill veta vad det för olja här uppe står det. Men det står ju så liten text och gumman kan ju inte se. Första ingrediensen i alla fall. Vitis vinifera seed oil. Och jag vet inte ens vad det är. Men det är i alla fall en ansiktsolja med rätt vitamin A i. Vi går vidare till lucka nummer 16. I lucka nummer 16 så har vi från
Det här är också ett organic brand. Jag vill säga det att jag tycker generellt att Goodie Box har väldigt mycket fokus på så eko, green beauty, tjusjö. Och det här är då en coffee scrub. Och gumman älskar ju då inte, är den till ansiktet? Det står inte. Jag kan inte svara på om det här. Nej, det står body och face scrub. Okej, kan jag förklara det igen då för er som kanske inte vet. En skrubb, alltså en fysisk skrubb med korn. Jag har inget jätteproblem att använda det på, ansiktet, jo, på kroppen. Speciellt på typ ben och så där man inte har, du vet, så jättekänslig hud. Men problemet med skrubbar som har fysiska typ så nötter, kaffe och så vidare är att på huden så kan du få så kallade micro tears. Och det betyder alltså att det är lite vassa kanter. Om man zoomar in liksom i ett förstoringsglas så är det vassa kanter på dessa grejer. Och det gör som små, små, då menar vi mikrosmå sår i huden. Och det är inte bra för huden. Är det, kommer liksom du dö om du använder det? Nej, men det finns betydligt snällare och mer effektiva produkter att använda, tycker jag. Jag hade använt en sån här produkt på kroppen, inte i mitt ansikte. Alltså då skippar jag hellre exfoliering, punkt, än att använda det på ansiktet. Jag vill veta om den luktar gott. Jag kan inte känna det för den är problemerad, men jag gillar ju annars kaffegrejen. Det brukade, Lash brukade ha, då kan jag köra fortfarande. En coffee scrub, alltså en mask. Åh, fy fan vad bra. Fy fan vad bra, min hud har aldrig varit så babylen. Men jag har blivit så jävla avskrämd av den typen av produkt. För jag har sett vad det gör med folks hudar när man skrubbar för hårt. Så har man lite bit sad med den från Lush. Om den finns kvar och du ger zero fucks about micro tears, då är den nice. 17. Här har vi smink. Vi har en mineral blush ifrån Colorette Mineral i Desert Rose. Och det verkar vara en stor jävla förpackning. Du vet, mineralsmink behöver du så en millikorn. Du behöver typ ingenting. Och den här är så stor. Den här är, ja, det är Bella Pierre som har. Det här är ett Bella Pierre-märke som är kända för sina mineralprodukter. Herregud vad jag måste skaffa mig ett par glasses for these videos. Gumman ser shite. Jag tror att det står 6 gram. Väldigt, väldigt fin peachig ton. Älskar mineralblush. Det är the OG lystergivande blush utan glitter. Woo! Kul med fullstorlek smink. Det är väldigt mycket fullstorlekar, tycker jag. Generellt, det här är ju inte en av de dyrare kalendrarna. Det är definitivt fortfarande en hög prislapp, men det är inte så 4000 som Liberty liksom. Lucka nummer 18. Där har vi en handkräm som står Floral Scent ifrån ett märke som heter Mikura. Oj vad gott. Jag älskar ju att smörja in händerna, det är det bästa jag vet. Alla bara, man blir så klibbig, jag bara, that's the point för fan. Kul med handkräm, jag har inte testat, så kan jag inte ge någonting av värde. Det här är ju det tråkiga som sagt med att öppna någonting när jag inte känner till märkena. I don't fucking know anything. Men vi går till lucka 19 och ser, ändå stabilt hittills. I lucka nummer 19 så har vi ifrån Able Skincare London, så har vi deras Hyaluronic och Retinol Radical Youth Activator Serum. Alltså det är mycket exfolieringar och retinoler och sånt i kalendrarna i år, generellt liksom. Och det chockar mig lite, jag trodde typ lite, du vet som sagt att nu har vi sönder exfolierat i några år, så nu ska vi ta så jävla mycket hand om huden. Men det tycker tydligen inte adventskalendrarna. Aldrig testat märket, så I don't know, men kul. 20, alltså jag blir inte aständ om det här, alltså kalendern, men om jag försöker tänka på kalendern som sin egen och inte jämföra med andra, så är den riktigt stabil hittills. Vad har vi här då? Ifrån, en deodorant, en Earth Friendly. Den luktar ju väldigt gott, kan jag säga. Ifrån Gaia, kanske, så är det deras Orange Deodorant. Oj, jävlar vad den luktar mycket apelsin, alltså. Remove cap and gently push the button to the, alltså det är som en, jag kan typ inte göra det här med naglar. Oj, jävlar. Hela skiten släppte. När jag skulle trycka upp den. Amazing. Den här kommer jag aldrig kunna gå och trycka upp nu. Jo, det gick. Kolla. Det är som en kräm. Deodorant. Vet fan hörni. Jag är så jävla skeptisk. I'm sorry. Men den luktar ju väldigt gott. Men jag vet inte heller om jag vill gå runt och lukta apelsinskal. Liksom. Det luktar gott, men jag vet inte om jag vill lukta så. Jag vill lukta som en
nygräddad vaniljkaka. I lucka nummer 21, vi går in på de fyra sista luckorna. I den så har vi från Teas, deras Drama Ultra Volume Mascara. Teas är ju också en klassiker från adventskalendrarna som ofta är med. Men vi har inte sett dem så mycket hittills i år. Och en fullstorlek mascara har jag aldrig klagat på i en video. Jag säger som jag alltid säger, jag tycker att är det någonting som ska vara en fullstorlek i typ alla kalendrar som har mascaror, så är det ju att en mascara ska vara. För de flesta av oss använder ju ändå mascara liksom, om man sminkar sig då. Så I really like that, fullstorlek. Sista i den här då. Den känns som att den är tom sen. Oj, oj, oj. I lucka nummer 22 så har vi en parfym. Oh, nu Nick, säger jag snart ner, men jag älskar att få parfymer. Du vet, parfym har blivit mitt egna personal interest. Det här är från ett märke som heter Sentier och det är deras Nour Rivière. Och jag behåller ju alla parfymer som jag inte redan äger, för att jag älskar parfym från kalendrarna. Så nu ska vi... Oj, den luktar jättesmaskigt. Det står ingenting här, det står bara att den är made in Italy. Det säger mig ju inte så mycket. Men det verkar vara ett franskt märke, men den är gjort i Italy. Jätteblommig, inte tantigt blommig, fräscht blommig. Och så är det lite citrus och lite sött i botten. Det där ska bli spännande att se hur det luktar sen. Jättekul, we are keeping that one. Och 23an då, den hade vi längst ner här. Vad har vi i näst sista luckan? En sminkprodukt, ganska mycket smink ändå. Jag kan inte minnas att de har haft så här mycket smink tidigare. Det här är från Comédeux kanske. Ja, Comédeux tror jag. Jag tror också att det här är ett Copenhagen-märke. Och det är ett lip sync i berry. Är det läppstift? Är det... Ah, it's lip gloss or lip oil. Jävligt fin färg hörni. Det står också att det är parfymfri och vegansk. Och dansk, så du får snacka dansk med den. Kul! Jättefin färg också. Och nu ska vi se då sista luckan. Alltså, åh vad gott den här parfymen luktade. Ganska basic doft, men jättetrevlig. Jag tror att jättemånga kommer att tycka om. Jag vill bara säga det, jag säger det igen, jag säger det i så många videor. Alltså jag vill alltid att lucka nummer 24, julafton, ska vara den roligaste luckan. Så nu hoppas vi bara, ni vet, att Goodie Box bara levererar här nu och ger oss det bästa. Jag tror att det är en hudvårdsprodukt för att den är ganska tung. Men vi ska se. Det är ett shampoo. Nej! Ni vet att jag hatar om jag gör så här. Ett, jag hatar att få shampoo utan ett balsam. Två, gud vad tråkigt. Nej, det här är fan en conditioner. Varför står det shampoo? Alltså jag kan ju, nej men gud, det står ju här. I'm so sorry. Men oavsett, jag hatar att få ett balsam utan ett shampoo då. Det här är detangling conditioner från Respire. Respire i sig är ju otroligt märke. Men jag vill ha något roligare i lucka nummer 24. Inte tråkigt, bara jag hade velat ha någonting roligare. Och där hörni så har vi innehållet i Goodie Box Advent Calendar for 2024. And jag måste sluta prata engelska. Bra kalender. Det är mycket märken som inte jag vet någonting om. Och det kan ju vara negativt. Men personligen så tycker jag att det är lite spännande. För att jag kan väldigt mycket om väldigt mycket produkter. Och det är typ väldigt kul att branscha ut i någonting annat. Den här parfymen luktar helt fantastiskt. Mycket smink, rolig mix. Blandat liksom. Inte så mycket utfyllnader. Inte överdrivet små storlekar. Men det känns som en rolig, bra kalender som inte är... Om man liksom vill testa något nytt och som inte är... för skitnödig eller så. 5 miljoner kronor eller sådär. Så jag tycker att det här är en bra kalender. Det måste jag ändå ge lille Goodie Box. Och jag är jätteglad att de skickade den till mig. Det var lite av en gamble om jag skulle göra en egen video eller om jag skulle göra live. Men det var ändå ganska många tyckte jag på Instagram som var typ så. Jo, men vi vill se en egen video. Så jag hoppas att ni har gillat den. Man kan köpa den på Goodie Box hemsida. Jag har ingen reklamlänk till Goodie Box. Så feel free och klappa in på den lättast ni tycker. Och sen vill jag bara tacka för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera, lämna gärna en kommentar nedanför, tryck tummen upp. Och varför inte gå in och kolla på mina andra adventskalendrar. Det har rasslat till bra nu, så det finns bra många på kanalen. Hoppas att ni gillar den här videon, så syns vi igen i min nästa video. Bye.